Nej men tjena, en ny vlogg. Roligt. Skitkul. Ja. Ja, vem har vi där bakom? Det ser vi inte. Nej. John är med. Ja. Och jag, Emil. Mm. Bara vi. Ja, än så länge. Vi kör lite fortare än de andra. Och vart kommer vi vara den här vloggen? Det är frågan. Da-na-na-na. Känner ni igen er? Kolsva herrgård. Underbart. Så jäkla mysigt. Ja, fasen, vi är tillbaka hit. Så jäkla härligt. Ni som inte har sett när vi har gjort spökjakt och andra grejer här, så in och kolla där på vår kanal. Länk i beskrivning. Vad ska vi göra här då? Den här helgen? Vi ska faktiskt mest bara ta igen oss. Ha det mysigt. Ja. Reunion med de från Stockholm, spökjakt Sverige. John när de kommer. Eller John har ju sagt att han är sjuk. Vi får väl se om han ljuger eller inte. Ja, jag tror inte på det. Kommentera om ni tror att han ljuger, för han har sagt, han skrev nu här i... Ser. Ja. Att han var lite snorig. Ja, han kommer inte, säger så kanske vi hittar ett eller två spöken också. Mm. Spökungen kommer. Och lite annat folk. Vi kommer bara ha det gött. Vi ska bada badtunna. Grilla. Fasta. Ja. Dricka lite öl och sådana där. Ja, dumheter. Nej, men vi har ju sagt att vi måste bara göra något trevligt och bara umgås. Var länge sedan nu. Alltid film, de här tiderna. Alltid film och man måste göra så mycket saker. Men ni ser, det är så fantastiskt ställe. Ni som inte har varit här, passa på att boka. Har ni tänkt gifta er? Perfekt ställe. Då hade vi ju jäkla tur med vädret. Det har ju såklart regnat i 2 veckor. Ja, och sen nu bara. Hela helgen ska bli 25-30 grader. Ja, vi ska gå in och hämta nycklar. Det ska vi. Så vi syns sen när de andra har kommit. Bye bye. Jaha, då har vi... Vad har vi gjort? Vi har... Vad vi har gjort? Ja, vi har inte gjort någonting. Nej. Vi har handlat mat. Nej, men då har vi samlat oss, eller vad heter det? Nej. Ja, här sitter vi och njuter av det vackra vädret. Ja, perfekt. Vad härligt ni har hört. Men avnjuter en härlig... Alkoholfri öl. Nej. Ja. Självklart, kör alkoholfri. Så jävla gött. Ja. Nej, men det är helt underbart att ha det här för oss själva. Ja. Kommer ni inte klaga på. Snart så ska vi tända grillen och ja, så kommer spöka i Sverige, Fredrik från spökkartan. Vi ska bara ha det gött. Fina och ja, ja, det är massa folk. Det blir en jävla massa folk. Bara chilla. Klockan 19.30 så tänds badtunnorna. Man måste vara klar. Man ska vara varma. Man ska vara varma tills dess, va? Ja. Ska ni bada i ån? Ja. Det kommer vi filma. Det kommer nog göra. Så för kolla hela vloggen så ser ni när vi badar i ån. Iskallt. Nej, jag tror det var. Tror du? Ja, det har ju varit riktigt sommarvärme nu i flera minuter. Ja. Första dagen så är det jättevarmt. Vilken tur vi har med vädret. Men, ja, ni får se de resten av folket sen. Ja. Hej då! Just like magic, won't forget this for the rest of my life. Up in the clouds I can see the whole world now. Breathtaking world, can't believe my eyes. Up in the sky I can see the whole world tonight. Det har kommit en gäst! Snart får ni se vem det är. Kommentera vem ni tror. Da-da-da-da. Vad dålig. Spökungen! Han är redan full. Ja, jag är jättefull. Fast jag inte har tagit en droppe. Jag blir full av ångerna. Ja, just det. Energierna och ångerna. Vad kul att se dig. Ja, det är sant. Ja, skitlänge. Jävla pandemi, helvete. Ja, men nu är vi igång här i alla fall. Ja, helt underbart. Hur känner du för idag då, och helgen? Vilken härlig grej. Men jag vill bara ha oplanerat. Bara kul, så får vi se. Sen kanske lite spökjakt också. Det är det som är intressant med den här vloggen, att vi vet ju inte vad som händer. Nej, precis. Vi har inga planer. Det tar som det kommer. Ja. Kanske nu det spökar mest när vi inte har med oss utrustning och... Ja, då har vi inga bevis på att det spökar.
Eller så är det vi som spökar. Kungen kanske spökar i natt när han har druckit en öl för mycket. Ja, hon går runt och vandrar här. Salig ande som går in i alla rum och spökar. Fast då mår jag dåligt istället. Det ska bli kul att filma er imorgon och se hur ni mår. Ja, det måste vi ha. Vi måste ju ha någon sån här skala 1-10 hur vi mår. Vi sätter upp alla på en rad. Vi lägger in en sån här parameter som har åker upp där. Du vet vem som mår sämst. Det kommer vara jag säkert. Ja, det lär det gå. Ja. Det är som vanligt då. Ja. Ja, okej. Ja. Nej, det ska vara lugnt. Nej. Det ska bara njuta. Det ska vara lugnt för det här helgen. Jag har sett dig. Jag har sett dig förut. Ja, nu klipper vi bort här. Ja. Jaha, här ligger de och tror att de ja, vi pratar böda. Äger kjolen. Mattis ska ju med till camping har vi sagt. Tror jag nog, något för dig. Camping. Ja, camping. Ja. Här är vi två nya ansikten. Emil och Klara. Hej. Hej. Sura. Ja, jag är lite småsur faktiskt för att Klara har precis vippat ut min bubbel. Det var inte jag. Nej. Men var det då? Jag var ju i stereon. Nej, men det var ju den som åkte ner. Ja. Vad tycker ni om Kolsva herrgård då? Det var du som var i närheten. Jättemysigt. Och det har varit väldigt positivt överraskad av... Nu tog det alldeles lång tid. Vi byter. Ja. Det är bra. Det är bra. Ja. Hade ni inget mer att säga alltså? Det tog ju för lång tid. Det ni ska säga är att vill man åka hit, gifta sig, tanka på giftermål. Åk till Kolsva herrgård. Länk i beskrivning. Ja. Tack för oss. Tack. Syns senare. Årets första dopp då. Årets första dopp. I Kolsva. Ja. Ja, faktiskt. Så vill ni komma till Kolsva och... Jag tänker så här att ni får hoppa varsitt hopp. Så får tittarna kommentera. Jag vill se bomben. 1-10. Poäng. Poäng till er. Så det är jävligt kallt. Alltså. Nej, där. Jo, där. Kör från räcket. Men de får ju poäng till er. Han får ju börja. Sen har jag idéer. Niklas. Välja på räcke, Niklas. Nej, men det vågar jag inte. Det kan hända något då. Vad ska du göra för... Jag vet inte. Ska du göra en skruv 360? Ja, men jag kör väl en volt. Ja. Kör magplast. Ja. Vill ni komma till Kolsva, måste ni bada i ån. Varsågod. Så, då var vi klara. Då kan vi gå upp. Han gjorde en klassisk... Vi kan gå upp. Mycket bra. Vad var det för något? Ja, klassisk bomb. Alltså, det är ju typ 10 grader i vattnet. Nej. Jo. Det är säkert superligt. Nej. Jo. Det hoppar upp där. Alltså, jag vågar inte. Vad vågar inte? Kör från räcket. Ja. Ja, i så fall. Kör då. Men det är för kallt. Nej, kör nu. Hoppa. Räddar ni mig om jag får så här kramp? Ja, jag hoppar det. Jag tar det. Klart du gör det. Ja. Jag tar det. Men du ser, de har ju tagit ner dem här. Det betyder att det är varmt. Kör nu. Mycket bra. Det här kan bli bra hopp. Åh, jävlar. Jag har ingen balans. Nej, lägg av! Helvete vad kallt det var! Åh fy! Åh fy! Vad kallt det var! Det där får inga pluspoäng på någonting. Åh herregud! Alltså det är svinkallt! Det där hoppet blir inga pluspoäng. Det var ju vackert. Åh herregud! Jättefint, jag ger faktiskt 9 av 10. Vad fan? Ja, för snehoppet som jag kallar det. Alltså fy fan vad kallt det. Ja, vi bryter det. Jag bajsar med fronten. Niklas bajsar på sig när jag puttar i honom. Vi missar det i vloggen. Titta, mina fötter med. Bajsar på. Måste man hoppa i igen. Ska du göra ett nytt dyk eller? Jag kan säga det är typ under 10 grader du, i vattnet. Stötter du mot botten? Sjukt kallt. Ja. Åh fan, det är så bra. Ja, man blir lite sugen på baden då när man ser det. Ska vi ta och bada eller? Vad gör du? Ja, men jag har inga badkläder, jag måste upp och byta om det. Det är ju allt i allådan. Vi kan bara köra en nudel. Näck eller? Ja. Går det att blurra eller? Det är klart det gör. Kan du blurra? Ja, det finns inte så stora blurr.
Nej. Då får vi blöra hela dig. Då ser man inte vem det är. Blurra mig allt utom min snopp blurra. Jag lägger upp det bara snopp. Jag lägger upp. Efter badet går vi och träffar. Kungen har kommit. Nej. Nej. Fredrik har kommit. Så. Men tja! Du som har varit där hela dagen, hur har det gått med grillen här? Ja men det är jättebra. Är vad är ditt namn? Och tar den här, du är rädda för kameran eller? Var en gentleman och bära in min packning. Självklart! Vart ska vi? Jag vet inte. Fredrik, hur mår du? Jag är ashungrig, Matti. Spökkartan, följ honom på Instagram, Facebook. Matti, hur är det med kocken och fixa grillen? Alltså, det... alltså Fredrik är väldigt beroende. Ja, jag och Emil ska ju hålla sig långt bort från att gå vid grillen. Har ni hälsat på Mange? Ja, eller vi kan ju göra så här. Mange, kör. Ha lite kylen. Ja, vi måste göra det. Vilken bra hälsning. Visst var det graciöst? Ja, skitgraciöst. Det kommer hem till dig. Fyllegraciöst. Nu ska vi se. Ska vi inspektera ägorna? Ditt rum? Ja, ska du sova på biljardbordet? Jajamän. För där ska ju jag faktiskt utmana Niklas. För vi är precis lika kassa och spela. Redan bättre än vad vi får. Jaha, nu... Den box. Vi måste se om den fungerar. Du som är med i... Plugga in. I den generationen. Skämt åsido. Men mentalt. Hon hävdar alltså att jag är från 60-talet. Det är jag gammal med. Fan, jag är inte från 60-talet. Gammal i sinnet, för du är så himla vis. Skit ner. Hopp, nej. Vi går ut där borta. Hon är med min man. Ja, vi badat. Ja, vad fan. Inte jag. Nej, jag var duktig. Har du bara druckit? Ja, inte jag. Okej. Okay. Ja, badar man så blir vi dåliga nu. Ja, vi är suger som fan kan säga. Vi är riktigt dåliga just. Vi är riktigt dåliga. Kolla här! Kolla! Okej. Ja, det var inte bra. Nej. Spökkartan, han har inga bollkänsla. Han har inga bollkänsla heller. Lite bättre. Oj. Vad är boll i hand? Dagen efter, kvällen före. Jag är fortfarande kvar i dagen igår. Ja, vad trevligt. Men vi ska bada i ån snart. Det gjorde jag igår.
Här luktar det bacon. Har du kollat det? Det här var inte våra bacon, och det där är hans bacon. Vad säger vi om läget då? Matte säger att det är två paket bacon. Det är två paket bacon. Det här är enligt Matte två paket bacon. Har du gjort en omelett? Jag vet inte fan, alltså det här är, känns så god. Alltså, jag gillar att det är in... Vad säger vi? Vi gör dina egna... Kålsvart bacon. Våra duger liksom. Vad sa du? Kaffe eller något? Kaffe tycker jag riktigt. Men jag gillar inte omelett. Jag vill ha mina skiller. Säger du Matti, jag får inte laga det. Kanon. Kanon. Nu lagar vi frukost. Jag steker lite bacon här. Ja. Och kaffe. Alltid viktigt. Så, stay tuned. Jag är helt förstörd. Vi ska bada snart. Ja. Efter grillmissen igår, grabbar, så kan inte jag lita på att ge dem av pengar. Säger du om livet, Matti? Ja, men livet börjar vända nu. Glas rosé, solen skiner. Ätit frukost. Vi ska ta lite bilder. Vi pratar ju om att vi ska bada nere i ån också. Ja, det gjorde jag igår. Men ja. Jo, men det är nice och det är kolla vädret. Alltså, det är underbart. Underbart väder. Vi ska faktiskt ta lite foton sen. Idag. På allihop och lite så här, vi har med oss lite utklädselgrejer och så. Det kan bli jäkligt kul, så där kan ni gå in och kolla sen. Vi lägger upp på Instagram. Ja. Här har vi gänget. Say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies. Yeah, promise I won't forget. Yeah, maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let. Vi måste åka till Kolsva herrgård. Det är sjukt fint. Kolla utsikten här alltså. Hej Matti. Gubben. Här. Fy fan, en bild här. Tja. Hej. Tja. Läget? Bra. Vad fin här. Tack. Du med. Jaha, här är trafiksoffning. Nej, men då är det kväll på Kolsva herrgård, dag 2. Shit, ja. Alltså. Vi har ju inte kunnat vlogga så jäkla mycket. Nej, jo, de här dagarna. Hur kommer det sig? Fullt upp. Fullt upp, ja. Ja, det är för mycket att göra. Vi har fotat in och kollat på Instagram. Ja. Och sen så har vi ju faktiskt förtärt massa alkohol. Eller får man säga? Ja. Nej. Har du? Vi klipper. Ja, nej, men vi har druckit lite. Det är klart vi har. Men jag smakar lite på... Ja, smakar lite. Livets goda. Man ser på era ögon. Niklas har inga ögon kvar. Nej, precis. Nej. De har försvunnit. Och dina ögon är ju jättesmå. Mina ögon är fortfarande vackra och blå. Ja. Men nu ska vi ner till sjön. Ni ska ju bada tydligen. Ja, vi ska bada. Inte jag. Nej. Jag har ju badat redan. Ja, den å. Den å, det är ingen sjö. Ån. Dricka ån. Ont i tån. Det konstiga med den här ån är att den heter ån. Ån. Jaha. Det är glasart nu. Det som är det mest hemska är väl att lilla Nils drunknar i den här ån. Ja. Typ där nere.
Ja, men det är ju och gräs. Att det är ju spökungen du kommer ha. Ja, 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 jag filmar kanske gräsmattan. Ja. Där är hon. Bra. Bra där. Vad fan? Det kan någon som så noga. Tur att vi har någon som nej. Ja. Ja, styr upp allt. Ja. Så vi får se om vi träffar Nils ikväll, va. Jon, vi saknar dig, din jävel. Ja. Synd att du varit sjuk. Synd att han kunde. Mm. Vad sa du? Sjuk. Du sluddrar rätt mycket du. Vi hör inte vad du pratar om. Nej. Kommentera om ni hör vad Niklas säger, så kommentera. Mm-hmm. Jag hör inte. Jag hör ingenting heller faktiskt. Men nu ser vi när de badar. Yep. Då klipper vi därifrån. Hej då! Bra. Nu ska vi få bäverjakt. Har du Johan? Spökungen ska ju hämta bävern. Spökungen såg en bäver nyss. Han har ju lovat att hämta några i sjön. Vart såg du bäver? Där är den. Ser du huvudet där? Där tittar någon där. Jo, jävlar. Ja. Ja, vad fan är det där? Det är en bäver. Nej. Jo, ser du? Det är för fan en orm. Ja, eller en krokodil. Mm. Ja, men det fan måste det ju vara. Ja. Krokodil är det. Eller en tax med vart fan hårdra. Är vi? Vi är ju fan i Thailand. Har vi hamnat i Thailand? Från okej, klara. Färdiga, kör! Ja, det var ju svinfina dyk alltså. Var det där? Ja, bäver stack. Är inte kallt? Vad kan det vara? Säkert 13, 12. Ja, det är jävligt kallt också. 15 plus. 15, 20. Nej. 15 och en halv kanske. Nu ska du bli skönt med badtunnen. Ja. Är det så? Vad kul att vi kunde gå ner och bada då, Johan. Ja, du har ju tjatat för fan i 4 timmar. Ja, ja. Då hörs vi snart. Nu går vi upp och badar igen. Det är det här ni kommer få se. Och sen är du bara redo så en grej. Det är det här ni kommer få se. Se om den flyttar upp. Ja, här ligger de och glassar i badet. Det ska bli varmare. Ja, kanske. Nej, inte. Då får vi termodynamiken så blir det kanske. Jo, lite varmare borde det lämna anus. Precis. Hur mycket värmer en bajskorv upp 4 kubikvatten? Ingenting. Alltså, vad fan pratar du? Det är typ noll. Typ noll. Det var faktiskt. Ja, det var faktiskt lite för varmt. Nej, som sagt. Åk till Karlsvång och ha det jäkligt mysigt och bara njuta av det här vackra. Tala om livet i en bytta. Ja, mm. Ja, det är helt underbart. Ja, det är det faktiskt. Karlsvång. Ja. Disponenten där. Herrgården där. Hej då. Jaha, det sista dagen. Kan man tio på morgon. Det är världens finaste dag. Och jag är uppe först, vill jag säga. Alla ligger och sover helt knäppt. Vi ska se lite bröter och sånt. Nej, här borta. Då säger vi god morgon från Kolsva herrgård. Här mår vi det fantastiskt bra. Men vad säger du, Frida? Hur mår ni? Ja, jag mår bra. Niklas, han mår bra. Det är bra då. Emil mår bra. De mår bra. Mange mår bra. Ja, yes. Mår du bra? Jaha. Ja, ni ser. Vi mår bra. Eller inte. So baby bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight. Before we make this even worse. It's gonna hurt even. Goodbye. You start to get dressed and then we cry.